skull, så jag tänker att ni får hänga med på en liten vlogg som först från för ett tag sedan. Ja, så det blir då en dansvlogg. Så vi kommer filma lite när vi åker och så, och sen när vi är framme och när vi kör och så. Så Stella, är du taggad? Yes. Pappa, är du taggad? Jag är jättetaggad. Idag har vi inte med oss Benjamin för att han ville sova, och klockan är typ så här 10, inte för att det är så tidigt, men ja, så pappa, när är vi framme? Hur länge har vi åkt? Två timmar. Ja, så vi kommer komma tillbaka lite emellanåt så här, och filma och vlogga under hela dagen. Så vi kör! Häng med! Häng med, era jävla losers! Yes! Okej, så nu har vi stannat här på Donken och vi ska in och hämta mat och sen ska vi fortsätta. Vi är i Eskilstuna och ja, nu går vi in här. Yes, I'm going. Okej, nu har vi fått vår mat och vi är på väg till arenan, Stella. Mm. Har chicken nuggets som vanligt. Mm. Och lite Luca vatten här. Och hummus. Mm. Snyggt hår. Mm. Och jag har chili cheese och en Mac vegan. Ja, mannen. Så nu ska vi äta och sen så kommer vi gå in i arenan helt enkelt. Vi är astaggade, woho! Nej, jag vill inte ha massa på den. Okej, så nu är vi framme här i Eskilstuna och vi har allting. Så här är min dräkt då. Nu ska vi gå in i arenan och ja, börja värma upp helt enkelt. Vi kör om en timme. Är du taggad? Ja. Det är sjukt. Ja, så man är typ så mycket folk här. Och det är jättestort, alltså. Men vi ses där inne. Okej, så nu sitter vi i bilen och vi har kört och vi kan börja med mig idag. Då gick jag först till någon typ semifinal. Nej, först till kvartsfinal, sen till semifinal och lika vidare. Men sen så kom jag inte till final, tyvärr. Men jag kanske fick prick fortfarande. Sen har vi Stella då. Det gick ju väldigt bra för henne den här gången. Konstigt nog. Nej, jag skojar. Ja, det kom först till kvartsfinal. Semi. Och sen final. Så nu är hon i final. Så vi ska kolla på henne ikväll. Woho! Så vi ska äta nu, eller först fika typ, med moon. Vad säger jag? Donuts och sånt. Och sen så ska vi om ett tag så här äta på McDonalds eller något. Nej, inte McDonalds, någon annanstans. Och sen ska vi kolla på Stella och sen ska vi åka hem. Så vi kommer typ vara hemma vid 1 på natten. Nej, eller någonting, 1:30. Nej. Så, men nu ska vi äta helt enkelt, typ på en bänk utanför. 10 över 5 bara. Nu har vi sovit lite. Nej, du kan inte prata samtidigt med oss.
Vi har suttit där, vi har sovit lite. Ja. Och vi ska, nu är vi på dagens grön. Exakt. Vi ska äta. Ja. För jag vill ha cola. Finalen Zero. Börjar om en timme. Nej. Jo. Ja, finalen börjar om en timme. Och vi kommer vara hemma jättesent. Men jag vet inte om jag fick pricka eller inte. Vi ska kolla det sen. Men nu, det enda jag ska äta, det är, eller inte det enda, men så här, det är en hamburgare med vegan och en cola zero. Jag måste ha min cola nu alltså. Nu kommer pappa tillbaka utan mat. Ja. Ja. Nu kommer mamma ketchup i alla fall. Men jag vill ha min cola nu. Okej, så nu är vi tillbaka utanför arenan och Stella ska köra sin final. Är du taggad, Stella? Ja. Alltså nu kör vi. Woho! Okej, så nu är vi inne i, alltså jag, man ser ut som skit. Nej, men nej. Nu ska jag byta om här. Nu ska Stella byta om. Det där är som en bil. Ja, så här ser vi om. Det ska jag köra. Vi måste bara filma så här. Så här ser det ut här inne. Det är typ en jätte sån här sal som man kan värma på så i. Och det var typ inget här nu. Ja, det var ascoolt. Så nu ska Stella byta om, köra. Så vi hejar på henne helt enkelt. Men det kommer i video här när hon kör. Nu är vi inne i salen och det är ascoolt. Men det kan inte filma Stella 20 minuter. Hon är astaggad och ja, det är ascoolt här inne. Det var tydligen bara i hall A nu. Ja. Men vi kör. Vi ska heja på Stella så hon vinner. Så nu är vi ute här ur arenan. Och Stella, hur gick det?
Stella fick en medalj, hon var fyra. Så det är asbra, så nu ska vi hem. Jag vet inte riktigt var jag kommer, vi var typ sex stycken som kom. Jävlar, kolla handtag. Nej. Det satt nu i bilen och Stella bara, kolla handtagen. Stella in det på handtagen. Ja, så nu ska vi bara hem och det tar typ tre timmar. Så vi kommer vara hemma så här vid ett. Kolla bilen. Åh jävla SM-bil. Nu pekade jag igen. Så nu ska vi åka hem och vi ska stanna och köpa glass på Donken. Wow. Men Stella, är du nöjd då? Ja, jag är jättenöjd. Är du då? Nej, det är inte. Det behöver vara snyggt under medaljen. Hade jag kommit än bättre, vi har fått såna här som man får gratis av. Ja, men hon fick ju, du har ju prick nu. Men ändå, jag vill ju ha gratis grejer. Ja, okej, hon bryr sig bara om så här pengar och ekonomi. Nej. Ja, men nu är vi på väg till bilen i alla fall och ska äta glass. Så där, nu är det 18 ljus här och det är jättemörkt. Klockan är 10 och vi är på väg hem. Vi har hittat för en hår, eller hur det är för att mera. Snyggt. Så nu är vi på väg hem och vi ska stanna och ta en glass på närmsta Donken. Woho! Stella kom fyra, alltså det är så bra gjort, jag blir så stolt. Ja, trollet ringer med som i förra videon. Nej, men så nu åker vi hem. Så vi kommer komma tillbaka lite, vi är typ hemma om 3 timmar. Jag har en stor Coca-Cola och en stor vatten också, bara vanlig vatten. Det var bra, tror jag. Ja, tack. Så ger mig min glass nu. Aj, mitt taggad. Aj. Oj. Fy fan vad du härmas. Va? För det första, vad är det här för stor vatten jag fick? Det här beteendet. Inte en stor vatten. Alltså den här kommer spillas. Nej. Otacksam här. Sluta. Jag ska försöka vara så här favorite child. Okej, kolla. Min fucking vatten. Nu måste jag ut den. Hur fan ska jag komma ut här nu då? Vänta, jag måste ha sugröret. Glassen var inte då cookies, alltså såhär kakdeg. Det var ju tydligen. Så, nu drar vi igen mot Göteborg. Mot Göteborg vet jag inte varför vi ska, men ja, den var ju tydligen. Nej, men snälla. Men jag måste bara filma. Man ser inte ens vägen. Vad ser du vägen? Ja, den ser du inte. Jag krackte. Nej, du ska inte känna en blåsa. Och nu så ska jag smaka den här glassen lite snabbt i videon. Ja. Åh, fy fan, glassen är så jävla god. Jag måste slicka på den. Nej, det är så här grädde. Och så med de här kakbitarna då. Jag trodde det skulle vara så här kakdeg, men det var tydligen inte det. Åh, oh, vad det smakar grädde. Alltså, du skojar. Det är så bra. Då ska jag typ såhär chokladsås. Och oreobetar. Här är det. Det känner jag utsatt. Fy fan vad god. Har du bälte? Nej, jag har inte bälte. Jag glömde det. Stella hade också glömt. Alltså på riktigt. Den där mjukglassen som har bara grädde. Alltså den får 10 av 10. Den här glassen får. Fast det kunde varit lite mer typ kakor i. Eller det vet jag inte än, för jag har inte kommit ner till. Alltså den får 9,5 av 10. Nu drar vi hem. Okej, hej allihopa. Oj. Nu sitter jag då, det är dagen efter SM nu. Så det är söndag och jag sitter här hos mamma i soffan. Jag håller på att göra lite läxor och sånt. Men alltså, ja. Igår kunde inte jag filma så mycket efter tävlingen. För jag var mamma så här jättetrött och vi typ så här somnade i bilen och allting. Ni ser ju hur, alltså, kolla, min bruna sol. Men, och hela ansiktet, alltså, hjälp. Men ja, så jag kunde inte filma någonting imorgon, så här, för vi kom, eller, vad säger jag nu? Igår, jag kunde inte filma någonting igår, för vi kom hem så här vid typ 1:30 på natten. Och då, ja,
orkade inte jag filma någonting. För det enda jag gjorde var att ta bort sminket och gick och la mig. Och sen så sov jag till typ halvväg idag. Så jag har inte hunnit fortsätta den här videon. Men det gör jag nu. Klockan är, vad är klockan? Hur ser jag det? Om klockan är typ 5. Och ja. Jag tänkte helt enkelt bara avsluta. Alltså jag kom ju. Vi vet inte riktigt än var jag kom. För vi var typ så här 5 stycken som kom 6. Så det är antingen typ 6, 7, 8 eller 9 eller 10 av 27. Så alltså jag är nöjd liksom. Det är bra för att det var så här första tävlingen i silver. Och för att det var SM liksom. Stella kom 4, så det var superbra. Hon fick prick. Hennes första prick till oss var bra. Men ja. Så det var en lyckad dag helt enkelt. Men ja. Det var typ allt för mig. Nästa vlogg som kommer blir typ så här om en månad när vi har tävling igen. Och då ska vi till Gävle. Kul, det är jättelångt. Det är typ så här 6 timmar bort. Ja, men vi kommer typ åka buss, vi vet inte. Men vi får se. Så ja, det är typ så här 3 tävlingar kvar detta året. Ja. Men vi kommer tillbaka om en månad ungefär. Och ja, när vi ska till Gävle. Så ni får likea den här videon. Prenumerera, gör allting. Slå på notisklockan om ni vill se mer videos. Så kommer jag tillbaka om en månad. Hej då!